Så där kan du väl inte skriva? Jag ska inte bry dig om det här. Jag har en plan. Jag bor in i ditt huvud, kompis. Jag vet vad din plan är. Och den suger. Men gör den väl inte alls? Jag är en förläggare. Jag trodde att det här skulle bli skitbra. Att det blir en storsäljare. Det trodde han säkert. Du, stick härifrån va? Försvinn! Hallå, det är Stefan Norman. Ja, tja. Ja. Ja, alltså jag skulle ju behöva kanske några dagar till här. Jag håller på här med de sista scenerna. Ja, men alltså, ge mig bara lite mer tid. Det kommer bli bra. Alltså, jag ska bara skriva lite på det sista kapitlet. Sen är jag färdig. Ja. Ja, men okej. Jag ska bli klar då. Hej då! Du borde skriva mig tuffare, starkare och smartare. Jag brukar faktiskt ha mycket mer tid. Ja. Jag vet. Och vad har jag på mig? Du kan göra ett mycket bättre jobb än det här. Du börjar verkligen tappa greppet, eller hur? Vad sa du? Du stickar ifrån för fan! Vad gör du? Ja, jag ska få slut på det här, tänkte jag. Det kan du väl inte mena? Jo, jag skapade dig och nu tänker jag se till att du försvinner. Genom att döda mig? Ja. Är det verkligen vad du vill? Ja. Kommer det att göra dig lycklig? Ja. Farväl, Vanessa.
Vanessa? Är du där? Så jag fejkade bara min död? Mm-hmm. Kan jag få ett nytt svärd?